Välkomna till Svenska kyrkan och Se människans scenen. Vi träffar här Kristoffer Leander i samtal med Birgitta Westlin. Tack så mycket för välkomnandet. Och välkommen säger jag särskilt till dig, Kristoffer. Tack så mycket. Jag tycker vi ska börja med att gratulera Kristoffer. För jag har förstått att igår så tilldelades du ett pris från Rumänska litteraturinstitutet. Ja, Sorescopriset, ja. Sorescopriset. Ja, ja. Och jag tänkte att jag börjar med att läsa vad den motiveringen var. Ja. För Kristoffer Leanders outtröttliga verksamhet med att syresätta det svenska litterära klimatet. Det är inga små ord. Nej, här på bokmässan så blir syresättet väldigt dubbelord. Jag önskar att jag kunde syresätta bokmässan också, men ni får andas så gott det går. Och nu har ju du varit igång och syresatt väldigt mycket här redan under torsdagen och fram tills nu. Och det är ju på grund av din nya bok, ja. De försvunna böckernas bibliotek. Ja. Och som du själv sa, det här är ju både boken och bibliotekets mässa. Ja, den här titeln låter ju som en skamlös flört med hela bokmässan, men det är ju lite tvärtom faktiskt. Den här handlar ju om böcker som inte finns på bok. Den här, vare sig den här eller någon annan bokmässa. Precis, och jag skulle vilja säga att den handlar om de försvunna böckerna som inte finns här. Men i en väldigt stor blandning med böcker som existerar. Och det här är en myllrande och hisnande upplevelse att läsa den här boken. Jag skulle vilja säga att jag känner att jag har blivit både klokare och det var länge sedan jag var så vilse. Som människa och som läsare, när jag har rört mig i de här labyrinterna mellan försvunna böcker, att jag inte heller vet var jag befinner mig. Är det i fiktion? Är det i verklighet? Labyrinten, är det den är? Ja, det är väl lite alla böcker är väl labyrinter. Så fort vi lämnar det här som alla människor pratar om och som alla människor har för ögonen, så är ju litteraturen en labyrint som man kan gå vilse i. Det är ju varenda folkbiblioteksfilial är ju en möjlig labyrint. Det är ju bara att titta bortanför, så fort du går bortanför med nyinkommet så är det ju, kan man gå hur vilse som helst. Varje bok är ju en inbjudan att förlora sig i en annan människas värld. Varje bok är ju en dörr till en annan värld. Också ett sätt att, jag tror ju på riktigt att det är inte bara så att vi läser böckerna. Böckerna läser ju också oss. De behöver ju oss för att finnas. De är ju nästan en parasitär verksamhet. De går in och de behöver vårt medvetande. Vi släpper in en annan människa. Medvetande i vårt eget. Och sen föds en ny människa ur det. Och jag kan se och jag kan ana hur mycket du också har arbetat med skräckgenren. Ja. För när jag läser den här, det är precis som du säger, för det är det som gör att jag är en läsare. Det här att det öppnar upp de nya världarna, att jag själv förändras när jag läser. Men när jag läser den här, då är det också en smygande, skräckinjagande känsla. Alltså det här skräckblandad förtjusning har fått ett helt ny innebörd för mig när jag läser den här. För jag kan verkligen känna mig läst av boken. Mm. Och det skriver du också om, det mycket handlar om, de här försvunna böckerna och varför de har försvunnit. För att det också finns något det här. Och något kusligt över att de är inte ofarliga, varken för oss eller för de här figurerna. Men så måste det ju vara, och det är ett sätt, jag har ju försökt att berätta på ett lite överdrivet sätt om vad man är med om varje dag när man läser böcker. Alla böcker
värda namnet är farliga. För man lämnar ut sig till ett annat sätt att se på världen. Som, det är ju nästan som en slags brusning. Eller som en hallucination, en dröm. Man drömmer en annan människas drömmar. Det är klart att det ska kännas lite farligt. Det vore katten annars. Men sen är det ju också så att jag kommer ju från skräcklitteratur. Jag började ju som barnboks- och skräckförfattare. Och jag tror ju att alla det här berättandet som är på riktigt, som är så här just att du måste vara kvar. Du släpper inte mig med blicken, för du måste höra vad jag har att säga. Den så kallat seriösa litteraturen har riskerat hela tiden att tappa bort det. Att det är så fint att läsa. Det är så otroligt tjusigt och behjärtansvärt, och man får liksom, det var det senaste häromdagen, man får så här läsborgarmärket om man läser riktigt många böcker. Då förstår man att om man får en läsborgarmärke, då måste det vara lite tråkigt, eller hur? Det är som när man går till tandläkaren som barn och får en sån här bokmärke. Det måste ju vara, gör det ont att läsa? Måste man ha bedövning? Så att den riktiga, all litteratur värd namnet går ut från lusten och skräcken. Alltså, och det är roligt att bli rädd också. Eller? Ja, jo, men lite. Det är ju det. Och jag tänker, alltså, nu när du sa det här med läsborgarmärket och det här att man gör det lite ofarligt och lite mysigt. Nu kommer hösten och vi ska ha det mysigt med en bok. Alltså, min parallell till att vara präst, arbeta i kyrkan, finnas i ett sammanhang där det ju allt handlar om att det är texter som inte bara är texter, utan de är levande ord, talar vi om, och de förändrar oss. Så det är ju jätteviktigt. Men till det här med ditt läsborgarmärke. Ja. Vi gör ju också religionen och kristendomen lite sådär gulligt ofarlig. Men det är ju det kan ju riskera ganska mycket av att jag förlorar mig själv i en läsning. Och är jag beredd på det? Ja. Hänger du med? Jag tänker. Ja. Fast vad är frågan till dig? Precis. Ja. För jag tänker att den parallellen, hur uppfattar människor den kristna tron eller religion överhuvudtaget? Blir den uddlös och ganska ointressant om den är den här levborgarmärket? Ja, absolut. Jag tror, nu sitter jag här och ska berätta för en präst i Svenska kyrkan om Svenska kyrkan. Det är ju otroligt förmätet. Jag kommer att ligga vaken i ångest hela natten. Men jag tror att Svenska kyrkan har sin bästa chans någonsin efter skilsmässan från staten. Men också en stor risk att bli så här, göra lite runda alla hörn. Jag tror att vi är så otroligt utsvultna på sånt som är svårt. Och sånt som inte så här klappar med hårs. Och sånt som inte är färdigtuggat och underhållande och skratten är pålagda och det är lagom mycket pauser. Jag tror vi alla längtar efter att liksom använda våra hjärnor. Och Svenska kyrkan har en fantastisk situation att ha ritualer som är prövade i 1000 år. Och så oftare i kyrkan som jag går i så använder man mindre och mindre av den ritualen. Det tycker jag är otroligt synd. Alltså, hur kommer det sig? Det får du fråga den kyrkoherden om. Men de finns för att de funkar. Och du använde, när vi pratade innan, så använde du just det här ordet performativa texter. Texter som inte bara är någonting man läser, utan som är handlingar. Ord som gör saker. En bön är ju performativ, alla de här vigselakten, dopakten är performativa, de nedkallar Gud, den heliga ande, och det är en sån otrolig kraft i det. Och vad jag menar, vad jag tror på riktigt, är att all text är performativ på det sättet att all text skapar en verklighet.
vi, när vi säger någonting så finns det. Du, jag läser det, du hör det, du ser det och du kan inte låta bli. Om jag säger ingen ängel till exempel, som jag faktiskt har sagt i en dikt en gång, så kommer du ändå tänka ängel. Och du kommer att se den här, din föreställning om en ängel, hur nu den är. Och den bilden finns kvar. Och det är på riktigt, det är en verklighet. Och du tar med dig den sen. Precis. Och du står där kanske, du står där i tunnelbanan och läser en bok. Samtidigt som tåget kommer så har du en ängel i huvudet. Och den är lika mycket på riktigt som tåget. Och precis som alla böcker är röster som blir performativa, ja. Så är det ju det. Dels så finns ju vi som en röst som kyrkan, och så finns det ju i vårt samhälle idag väldigt många röster, och där inte orden är ofarliga, utan att det skapar, jag tänker nu på till exempel flyktingkatastrofen, alla båtarna som kommer, som förliser, och hur vi talar om det, så är det ju inte ofarligt hur vi talar om det, om orden är performativa. Och där ser jag ju också, inte så att det behöver vara undervisande på det sättet, men att det finns en viktig udd som vi har som kyrka, tänker jag nu också, ja. När man talar om rättvisan som någonting som blir reell om vi också talar om alla människors lika värde. Och inte tysta inför de kanske skrämmande rösterna. För där är också vad vi kan liksom nästan, om det blir någonting som är så hotfullt så att jag backar som kyrka eller som människa. Och hur kan vi liksom skapa berättelser tillsammans som kan bli motkrafter? Ja, genom att ta oss själva, nu säger jag oss, jag menar dig som kyrka och mig som litteratur eller tvärtom, på, och det är vårt uppdrag, nämligen orden och ordet som blir kött på allvar, nämligen att tro på det. Det tror jag är mycket, mycket viktigare, att man slår vakt om det man faktiskt jobbar med. På riktigt. För det finns i den här handlingen att läsa, att skriva, att så möts man. Det finns att dels så släpper man in en annan människa, en annan värld i sig själv. Och det är en modig handling. Och dels så erkänner man en annan människa. Du finns. Din verklighet är lika stor som min. Och vi kan mötas. Och det, om man gör det på riktigt, och det här menar jag på 100% allvar, då kan man inte säga nej sen till flyktingar. Det går inte. Det finns ingen, jag lovar, det finns ingen genuint kreativ människa bland Sverigedemokraterna. Det är jag helt 100% säker på. Är det performativt nu? Ja, det är det. Så är det. Och det går inte att vara, att det går inte heller att vara troende och stänga ut människor. I den här boken så är det ju väldigt mycket. Vi talar om Bibeln och om det liturgiska språket som performativt. Och det finns ju med hela tiden. Ja. Det är alltså 13 episoder kan man säga som är ingångar i den här labyrinten som jag tycker boken är. Och en av dem heter Jesu ord på marken. Ja. Jag får nästan be dig om att jag vet att här finns också en viss fiktion utifrån en sån här hemligt sällskap. Ja. Men essensen i vad är det som Jesus skriver när han talar med kvinnan och alla spekulationer omkring detta, men, och betydelsen. Ja, men då måste jag, för jag har alltid varit fascinerad av det. Det finns i Bibeln gör en stor, stor affär av att Jesus kan läsa. Det är en jättestor grej. Att han kommer till templet som, hur gammal är han? 12. Och överraskar alla de skriftlärda med att han kan läsa och han är så bra på det och så.
Och det är en jättestor sak. Det är viktigt att Jesus är läsare. Men han skriver ingenting. Jo, det gör han. Han skriver vid ett enda tillfälle så skriver han. Han skriver vid ett, och det är när han precis när han har sagt det här, den som själv är utan skuld kastar första stenen. Och det, han blir fruktansvärt arg. Han vänder sig om, han vänder ryggen till sina lärjungar och till fariseerna, och så skriver han i marken. Då tänker man, det är ju då vad han har skrivit. Det är ju hans samlade skrifter. Jesu Kristi samlade skrifter. Det måste ju vara sprängstoff. Det måste vara det absolut viktigaste som har skrivits någonsin i mänsklighetens historia. Vad skrev han då? Nej, sen stryker han ut det. Såg ingen det? Var det ingen som kände att det här är viktigt? Allt han sa kom ju lärjungarna ihåg och bar vidare tills det blev nedskrivet. Men det här när han faktiskt gör sig omaket och faktiskt skriva ner någonting, det har bara försvunnit spårlöst. Det är ju helt... Och jag måste fråga dig då, är det verkligen bara jag som tycker det är intressant vad han skrev? Nej, det finns ganska mycket teologi omkring det. Gör det på riktigt? Ja, det gör det. Oh, wow. Men framförallt vad man poängterar i det är att, som jag tänker nu, att det han skriver är också någonting som försvinner. Mm. Alltså själva raderandet är väsentligt också. Så att han själv är det levande ordet, men att skriften i sig är någonting av, och det tycker jag var en spännande, det har inte jag sett någon annanstans, när du också har att han skriver för att också samla sig i den frustration han är i, så är själva skrivakten att ge sig själv ett utrymme att inte agera på den första aggressionen eller känslan. Ja. Och det är något nytt. Men jag tycker också, nu blev det inte så där jätteomfattande svar från min sida, men jag tänker det är spännande i vad du har, att den som läser över ryggen ser att det står, som blir ett sånt här hemligt budskap. Ja. Jag skulle vilja fråga folk här, vilken lärjunge det är som läser över Jesu axel. Det är ju, Jag tycker det är självklart, men att det är Judas såklart. Det är, och det är ju liksom hans roll att ta den hemligheten. Om Jesus bestämmer sig för att det är hemligt, det ska vara hemligt, så är det klart att Judas är den som förråder också hemligheten och möjliggör att den bärs vidare. Det är... Ja, jag är ju inte den första författaren som är intresserad av Judas som person. För det är ju, han måste ju finnas. Han är ju nödvändig för historien. Det är en tung roll. Och det är ju lite som författare, så är man ju också, en förrädare. Man förråder hemligheter. För det mesta är det mest ens egna hemligheter. Men man gör det i alla fall. Man sviker förtroenden. Det har man som yrke. Så det är klart att alla man är intresserad för Judas då. Och det är också någonting av att få det här att förvalta hemligheten som rymmer paradoxen. Ja. På tal om igen att det inte är så ofarligt, så kan man ju grubbla ihjäl sig över vad är det som gör att det som är att godheten och kärleken ska få ett genombrott kräver det som att är att gå djupast in i det svåraste. Och det är ett nytt samtal som jag gärna skulle vilja ha med dig. Vad jag också tänker på det här med våra performativa texter i kyrkan, så är det ju som du säger, vigseln är det mest performativa, för då när jag säger att ni är nu äkta makar eller man och hustru, då blir det verkligen, det är så nära ord som man kan komma handling. Ja. Efter att jag har läst din bok, och läser man den så förstår man vidden av varför just det här performativa uttrycket får en jättestark innebörd när man har läst boken. Det får ni få spara där. Men det är när man har begravning, där jag kan välja mellan två olika alternativ,
när man har överlåtelsen av den döde, så kan jag säga, av jord har du kommit, jord ska du återbli. Och så ett konstaterande mer, Jesus Kristus är uppståndelsen och livet. Och det är starkt och det använder jag alltid. Men här efter så kommer jag nog använda det andra och våga göra det performativt. Och det är orden, Jesus Kristus ska uppväcka dig på den yttersta dagen. Mm. Så tack för det, Kristoffer. Tack. Tack så mycket för detta.